prata om Maestro, SVT:s nya dokusåpa, och hovsångerskan Siw Wennberg, välkommen hit. Tack så mycket. En applåd. Absolut. Tackar. Tackar. Du har ju till och med ringt in till Ring P1. Ja. Jag hörde dig tidigare veckan och är fly förbannad på det här programmet där. Det är ju då kändisar som ska lära sig att dirigera. Så kallade kändisar. Så kallade kändisar. Aha, okay. Klas är ju känd, men många där är ju inte kända. Ja, det var så här, att jag hörde det här, såg det här, en trailer av det här första programmet förra måndagen. Och jag förstod åt vilket håll som det skulle luta allt det här. Och sen så fick jag se hela programmet. Och det är det värsta skit och dravel jag har sett någonsin men i Sverige. Men varför då? Jo, för det första så är det alltså att ha människor som inte har talang för vad de ska göra. Utan musikalitet, ingenting. Men det är ju det de ska lära sig. Ja, men det kan man inte lära sig så på fem gånger. Håller du med om det, Claes? Välkommen hit. Och varför ställer du upp, Claes, på det? Svara på det. Varför ställer du upp? Ja, det ska jag gärna svara på. För det första så gjorde jag det för att vi får en chans att väcka intresse för klassisk musik. Och det vill jag gärna bidra till eftersom jag själv älskar väldigt stor del av den klassiska musiken. Och det andra var att jag skulle aldrig själv få chansen att stå framför en symfoniorkester och försöka dirigera om jag inte sa ja till det här. Mycket kan man köpa sig till. Man kan köpa sig en dansutbildning eller en pilotutbildning eller något sånt där. Men du kan aldrig köpa dig chansen att stå framför en symfoniorkester. Så av väldigt personliga och egoistiska skäl så sa jag tack. Så här är det, Claes. För att kunna dirigera måste du ha en grundutbildning. Man hade kunnat krävt, Claes, att de hade kunnat lärt dig var ettan ligger rakt ner, tvåan till vänster. Vi ser lite bilder nu, tittarna ser när du dirigerar. Det är så viktigt. Och sen också, det som du gjorde i måndags, den här körvisan, och flickan går i dansen med rödan guldband. Det för att kunna slå det stycket riktigt och bra så måste du veta hur en fras är uppbyggd. Men är du inte lite snobbig? Nej, tvärtom. Jag är så jävla trött på det här snacket, alltså snobb. Ja, ja. Och säg inte ordet finkultur för då dör jag. Okej. För det är fruktansvärt. Jag får den bestämda känslan av att du ägnar mycket möda åt att skrämma bort folk från den klassiska musiken medan vi försöker fånga in dem istället. Får jag fråga dig, Claes? Nu får du vara tyst en stund. Sveriges Television ägnar sig åt att sända väldigt mycket högkvalitativ klassisk musik. Ja, det jag har är ju mycket program lite varje vecka. Mycket lite idag, Claes. Jaha, vi hade symfonikerna vi har Jussi Björling, Varje lördag har vi två tema musik. Ja, hälften av denna musik handlar just om klassisk musik. Det är väldigt mycket opera till exempel. Vilka tror du, Claes, ser på dessa skitprogram? Är det de som tror du det? Titta, Siw Wennberg. Konsert, kallar du det för skitprogram? Ja, nej, men det här som vi har. Förlåt? Det var en som viftade och frågade. Du sa det är ingen som kollar på de här skitprogrammen. Du tittar på det. Varför tyckte du om det då? Ja, men varför? För att det tyckte jag jätteskönt. Men nu är det så här att... Se folk som inte kan dirigera. Ja, men det är väl inte... Ja, men låt henne få förklara vad hon gillar med det. Ja, jag tyckte det var så roligt att det äntligen kom något nytt uppslag. Och inte alla de här gamla program. Dessutom, jag går regelbundet på operan. Jag är alltså redan frälst. Ja. Men mina kompisar som inte gör detta tyckte... Ja, men det här var ju verkligen något att lyssna på. Och det är ju bra. Det är väl ändå lite men syftet kanske. Men vad är det att se folk som inte kan sitt yrke eller sitt jobb? Men tanken är att de ska bli lite bättre på det, eller hur? Vi blir lite bättre. Men den främsta orsaken till att Sveriges Television gör det här programmet är faktiskt att försöka fånga in folk som annars inte intresserar sig för klassisk musik. De bryr sig inte, Claes. Jo, då, jag har fått flera vittnesmål från vänner och bekanta som berättar att jag brukar inte gå på operan, men det här programmet tittar jag på och nu har jag fått ett intresse. Till och med unga människor i 20-årsåldern som annars hatar och avskyr. Men kan inte det vara bra där, för jag tror folk fattar med kanske att inte Claes lämnar Sveriges Television och blir dirigent. Det kommer ju inte hända. Sen är det så här, Belinda. Ja. Sen ska du koras en segrare på det här. Mm. Och det, det finns det bara förlorare. Det finns ingen segrare. Nej, men så känner väl inte du. Vilken betalning har du fått, Claes, för det här? Är det du som vinner? Vilken betalning har du fått? Jag fick väl kanske en tiondel av vad du får för en konsert. Men det koras ju ändå vinnare. Jag har varit 40 år i yrket och jag kan säga att jag
kan det ganska bra. Inte som man säger att man blir full där, för det blir man aldrig. Men hade Sixten Ehrling... Men vet du vad, nu låter det som du tycker att man får inte leka med just klassisk musik. Nej, absolut, nej, men det är det här. Och allt det här, och jag satt nu när jag åkte ner med tåget från, från Stockholm, så tänkte jag, tänk TV, vad de har sjunkit. Tänk för det världen, Lennart Hyland, Lasse Holm. Ja, men vet du, nej, men vilka, nu har vilka de mig. Ja. De har mig. Ja, okej, men du är inte inom den genren. Du är ändå inom ett debattforum. Ja, ja, okej. Okay. Alltså, tänk så här, får man då leka med det? Nej, inte med den stora konsten får man inte göra. Okej, man får inte leka med den stora konsten. Nej, det får inte göra. Och är du ju snobb. Det får du gärna tycka. Hade Sixten Ehrling sett det här, för jag kände honom och jag sjöng mycket på honom både i USA och här i Sverige. Han hade ju tyckt att det här är så lågt så att det inte ens värt är att kommentera. Okej, okay, jag antar att du inte håller med om det. Vem blir det här? Ja, det får jag inte säga. Jag har skrivit på ett kontrakt om att jag får absolut inte avslöja. Men jag måste få bemöta lite grann av vad du säger. Musik är för mig väldigt mycket känslor och väldigt mycket lekfullhet. Men det är kunnande också. Och det är naturligtvis kunnande. Och jag tror att vi måste tillåta oss att leka och pröva och locka och få in fler människor i det här fantastiska, till exempel med opera. Tänk om vi fick lite mer publik till dig. Ja, nu var det första programmet, här var det 800 000 människor som tittade på. Ja, men fick vi bara 10 000 av dem publik att bli intresserade av klassisk musik, så är det jättebra. Sånt kan ni hålla på med hemma, Claes, i er kammare. Ja, inte, hon tycker vi ska hålla på med det hemma. Ge Steve och Claes en applåd. Det är en skam. Tack för duellen. Jag skämmas. Vi ska byta ämne. Ja,